I luftrummet, men svårt att agera med så mycket folk framför sig. Ja, han sa ju också. Jo, att han fanns där inne. Om bollen kom på den ytan så kom jag vara där. Rätt ut sådär. Hade det funnits en framrusande MFF-are hade startade löpningen sent, men var å andra sidan på rätt sida. Skuffside där. Vilka är din? Han går mot Kylo Hammar. Fint, fint av Hammar. Här kommer Simon Tarr. Kommer väldigt långt dessutom. Magnus Eriksson i nästa läge ut mot kanten och blir en extra spelare tillsammans med Ricardinho och Hamad, så skapas det lägen. Det här är svårigheter mot Simon Tern som sänder in lite kraft i Malmö-spelet. Där kommer Mollins. Var finns Magnus Eriksson under nio centralt, men den där går mot Gila Hamad istället. Ska dra på Molly. Bra läge. Och förhoppningen en bättre träff. En väldigt fin passning från Mollins och direkt. Skottet är inte fel, men det träffar. Här kommer Gila Hamad. Lite fart i Malmö-anfallet. Fin mottagning med Mollins. Vad tar han göra av det här? Den går tillbaka mot Hamad som är på rätt sida. Giroan Hamad, Asper första gången. Hamad igen. Mot Arokoy för vunnen boll. När MFF-attacken måste man berömma Mjällbys sätt att ställa om. Nu får visserligen Hamad och MFF till och med. Helander fyller på. Ny chans för brasilianerna. Och det inspelet går mot Mollins. Och vilken fin räddning av Mattias Asper. Mollins träffar ju perfekt med pannan, men Asper är med i sidledsförflyttningen och tänger ut sina nästan två meter. Från Ricardinho tidigt, det är svårt att få huvudet på den där bollen med den studsen, men det lyckas Mollins med. Men Asper lyckas ju med en räddning och en enhandare som är av den svettigare sorten. Friberg i en central position. Magnus Eriksson möter Ösen, inspelet är ganska finurligt. Och här, Gilloan Hamad, vilken chans han får. Vilken möjlighet han får, Gilloan Hamad. Sparka igenom ordentligt och bara slappna av. Asper kommer inte riktigt ut på den där. Ska han skjuta det, Kadidio? Inlägget kommer upp för bortre delen av straffområdet och det är mycket där och det är mål till och med av Erik Friberg. Och det målet skickar Malmö. Det ser först ut som att Ricardinho ska dra på för fullt i det här läget. Sedan söker han genialt. Erik Friberg på bortre stolpen. Grabben som håller Marcus Hallst utanför laget. Det är också den som får fortsätta målskyttet från HIF-matchen i Skåne Derby med den där nicken. Titta här, Simon Kron kommer igenom på det här viset och börjar insidan av stolpen. Bollen igenom Mjällby-försvaret. MFF har plockat den här tre poängen via 1-0 hemma mot Mjällby. Fyra poäng skiljer nu ner till jagande IFK Göteborg. Men Hasse, det satt hårt åt idag. Det satt väldigt hårt åt. Jag var kritisk. Malmö gör ju ingen bra match. MFF har plockat den här tre poängen via 1-0 hemma mot Mjällby. Fyra poäng skiljer nu ner till jagande IFK Göteborg. Men Hasse, det satt hårt åt idag. Det satt väldigt hårt åt. Jag var kritisk. Malmö gör ju ingen bra match.